Har du haft en bra helg? Lär dig en fras med exempel. Användning. Du använder frasen för att fråga om hur någons helg, dag, kväll eller semester har varit. Fråga till exempel om helgen på måndag eller första dagen ni ses på jobbet efter semestern. Har du haft en bra helg? Har du haft en bra helg? Har du haft en bra dag? Har du haft en bra dag? Har du haft en bra kväll? Har du haft en bra kväll? Har du haft en bra semester? Har du haft en bra semester? Lär dig fraserna med perfekt uttal. Fråga om du undrar något. Använd fraserna så ofta du får chansen. Prenumerera gärna på kanalen och om du vill ha aviseringar om alla filmer så tryck på den lilla ringklockan bredvid prenumerera-knappen. Kolla gärna min blogg Svenska med Kalle också och ha en bra dag. Hej då!